Utan tillåtelse, det vet du. Har det kommit någon post till mig? Nej. Ja, men det kommer nog. Tracy, du kanske inte ska hänga upp din tillvaro på ett gratulationskort som ska komma från... Men jag måste gå. Jag har ett väldigt viktigt möte som börjar nu. Din mamma. Vi ska ha varmkorv. Och florsocker. Just det, karamellfärg. Jag vill ha chokladtårta med chokladmosfyllning och ovanpå ska det vara kolakräm med... Tracy... Jag tror du kan lita på att vi ser till så din tårta blir riktigt sliskig. Vi måste se skräckfilm efteråt. Jag vill se Rymdslakt, 3 och 4. Inga skräckfilmer. Då blir det ju likadant som alla andra tråkiga soptippen-kalas. Det blir perfekt! Vi kommer ha disco! Jag kan inte dansa. Du är inte bjuden, stick och brinn. Tracy. Det trodde vi du visste. Vadå? Att Peter också fyller år. Vi tänkte inte på det, för han var inte här förra året. Men han fyller samma dag som du. Nej, det är faktiskt jätteskönt här idag. Det är ovanligt fint. Tracy Beaker. Det går över. Jag vet. Hon är min bästa vän. Har hon sagt det? Nej, jag är inte hennes bästa vän än. Men du planerar att bli det? Vi är mycket gemensamt. Det är oundvikligt. Du, vad för sorts tårta skulle du vilja ha? Gräddtårta med sylt i. Det låter bra det. Peter, har du haft något födelsedagsglas förut? Mormor och Nanna orkade inte med en massa ungar. Men du och jag, vi kommer se till så att du får en sån pangfestig party. Så Tracy Beaky kommer att tigga om att också få vara med. Hej, vän. Tänkte säga hej till Tracy. Aha. Är hon arg på mig? Väldigt, väldigt arg. Jag tänkte säga det. Du ljög ju. Du lät henne tro att du var hemlös. Hon trodde att du var som hon, att du var föräldralös. Det var ingen skön grej att driva med. Kan du hälsa från mig och be om ursäkt? Okej, jag hälsar den. Den där kan du kasta. Jag kan fixa den. Tror jag. Vad gör du, Plutten? Jag skriver inbjudningar till mitt födelsedagsglas. Och precis. Fyller hon år idag? Imorgon. Jag har bara brunt. För alla mina andra tuschpennor har torkat. Tack, men Tracy vill inte ha mig här. Mamma, jag fattar om du inte kan komma på min födelsedag. Men snälla, skicka ett kort. Snälla. Ni har pratat igenom det och förstått att det skulle vara psykologisk misshandel att ha mitt födelsedagsparty med Peter. Nej. Så varför kommer du att störa mig då? Ben var här för att träffa dig. Jag vill inte prata med honom. Han är en äcklig lögnare. Ja, men han verkar uppriktigt ledsen för hur det blev. Åh, stackars Ben. Hur ska jag kunna göra honom glad igen? Ja, du kan bjuda honom på kalaset. Vilken bra idé. Jag skriver inbjudan nu, genast. Inte! Fast kanske ändå. Kära Ben. Min världsberömda mamma, som är mycket rikare än din, har tagit ledigt från filminspelning i Hollywood för att flyga med sitt privata jetplan till mitt födelsedagsparty. Dit du är hjärtligt inte välkommen. Det här är vad som väntar dig, om du vågar komma. Jag skickar ut dig. En natt kvar till vårt kalas. Jag spricker av förväntan. Försvinn. Tror du att någon av oss får post?
Jag vet. Du kan skicka till mig så skickar jag till dig. Så får vi båda brev på födelsedagen. Jag kommer få massor av post utan din hjälp, ditt lilla skräp. Du vet, jag fick be mamma att sluta skicka presenter. Folk blir så avundsjuka. Så där gör hon varje år. Vadå? Pratar om att mamma skickar presenter och kort. Det gör hon aldrig. Fem, fyra, tre, två, ett. Nu är jag ett år äldre. Önska något, önska någonting då. Här och kryp. Jag kan inte sova. Tror jag bryr mig? Vänta, vänta. Vad? Har den äran, hurra. Har den äran, hurra. Men tyst! Jag vill gratta först, för du är min bästa vän. Och du är en utomjording som står vid fel dörr. Bara galningar överallt. Lugna er, akta. Maxi! Hej! Presenterna kommer på kalaset. Ah. Party, party, party. Tack. Var det posten som kom? Jag ska hämta posten! Tracy vill hämta posten, för det kan komma ett stort paket från hennes mamma. Säkert. Sluta! Sluta, sa jag! Mer av den sorten så åker ni in på rummet. Födelsedag eller ej. Det här är till dig. Tänker du inte öppna det? Tracy, vill du gå från bordet? Det är från mamma. Är det ju inte. Jo, det är det. Adele, vad står det här? Det står, älskar dig, mamma. Och? Och en massa kyssar. Det ser du. Hur är läget? Kom hit ett tag, Peter. Jag vill snacka. Vuxna skriver oftast inte kort med brun tuschpenna. Eller vad tror du? Det var nog inte världens bästa idé. Jag ville bara försöka. Ja, jag vet att du menade väl. Men du borde ha tänkt på hur det känns för Tracy. Låt honom vara. Justine och Louise tror att det är från mamma, va? Ja, de gick på det båda två. Det är det snällaste någon någonsin gjort för mig. Ska vi göra dekorationer till vårt party? Ja. Nyp mig. Jag drömmer. Ja, det var ju oundvikligt. Värst vilken höjd. Det är ett mästerverk. De kommer, de kommer, de kommer. Är ni klara? Japp. Hurra! Ja, visst, okej. Okay. Och på med musiken! Nej. Vad gör du? Nej, okej, allihopa. Backa, backa, flytta lite. Försiktigt, på er. Försiktigt, akta, nej, stopp!
Jag har sagt det 1000 gånger att vi måste skaffa en ny. Låt mig vara! Tracy, du kan inte gömma det här för alltid. Kom ner till partyt nu. Vilket party? Ingen tårta ens. Du kallade ner tårtan i en bunke och mixade ihop det som Tracys chokladpudding special. Men alltså, det är inget kul utan musik. Kom nu, Peter vill leka blindbock och då måste du vara med. Jag hatar att leka blindbock. Det är värsta dagisleken. Det är hans första kalas. Var lite schysst. Adele, du är så skyldig mig för det här. Vad är det hela då? Ni fuskar. Man får inte gömma sig. Adele, Peter! Hurra! Grattis på födelsedagen! Vem har bjudit dig? Peter. Var har du fått allt det här? Vi lånar hem hos mig. Så ni skulle kunna få ett schysst party. Vänner? Ja, ja. För Peters skull. Härligt. På med musiken! Jag skulle kunnat komma. Du missade en grym födelsedag.